Första kvartalet 2025-26 markerar en stark start för EQL Pharma. Försäljningen växte med 30% och EBITDA-marginalen uppgick till 24%. Under kvartalet adderades en ny produkt till pipeline och Memprex fick marknadsföringsgodkännande i Frankrike. Efter kvartalets utgång tillkännagavs en ny licensaffär för Memprex där rättigheterna för Benelux sålts till Goodlife samt EQLs första steg för egen etablering i Tyskland och Nederländerna. Försäljningstillväxten för helåret 2025-26 prognostiseras till omkring 30%. Under kvartalet steg försäljningen till 107,2 miljoner kronor, en ökning med 30% från 82,8 miljoner kronor föregående år. Rörelsevinsten, EBIT, ökade med 34% till 20,5 miljoner kronor jämfört med 15,2 miljoner kronor föregående år, med en EBITDA-marginal på 24%. Bruttomarginalen var 43%. Likvida medel uppgick till 56,1 miljoner kronor vid kvartalets utgång. I tillägg finns outnyttjad rörelsekapitalkredit på 27,2 miljoner kronor. Capex var 23,6 miljoner kronor under kvartalet, drivet av en större pipeline. Detta ligger helt i linje med bolagets ambition att addera så mycket nya produkter som kassaflödet tillåter. Belåningen uppgick till 3,7 gånger EBITDA, vilket är under maximal belåning på 4,0. Försäljningen växte med 30%, vilket är i linje med bolagets ambitioner för den nya femårsperioden 2024-25 till 2028-29. EBITDA-marginalen uppgick till 24%, vilket är ett styrketecken givet att målet är att under den nya femårsperiodens första halva stabilisera EBITDA-marginalen på 25%, därefter över 25%. Under kvartalet lanserades inga nya produkter. Portföljen förblir därmed 46 lanserade produkter. För vår strategiska nyckelprodukt Memprex fick EQL under kvartalet marknadsföringsgodkännande i Frankrike. Detta godkännande är det första sedan EQLs fokuserade varumärkessatsning på Memprex inleddes och lansering förväntas tidigt 2026. Vi har även efter kvartalets utgång adderat en ny partner för Memprex i form av Goodlife för Benelux, vilket är ytterligare ett kvitto på produktens stora potential i Europa. Efter kvartalets utgång tillkännagavs ett första steg i en internt ledd europeisk expansion. Nyckelpersoner har anställts i Tyskland och Nederländerna med uppdrag att identifiera nischprodukter där, på liknande sätt som EQL framgångsrikt gjort i Norden. Dessa två marknader valdes initialt eftersom de i ett antal nyckelkaraktäristika påminner om de nordiska marknaderna som EQL är vana vid. Framförallt är det i huvudsak priscentriska marknader där aktören med lägst pris får en majoritet av försäljningen utan aktiv marknadsföring. Vidare ter sig nischsegmentet relativt oexploaterat i dessa marknader. Under kvartalet adderades ett nytt nischgenerika till vår pipeline som därmed växer till 45. Situationen för våra transportörer i Röda havet har inte förändrats sedan förra kvartalet. EQL har ingen exponering mot USA eller direkt påverkan från USAs potentiella tullar. Försäljningen av våra läkemedel är dessutom konjunkturoberoende, vilket gör att vi står stabilt även i ett osäkrare omvärldsläge. EQL befinner sig i en fas där stort fokus ligger på att långsiktigt säkerställa att vi kan leverera på den nya femårsplanen. Det innebär konkret att addera fler nya produkter och territorier, arbeta aktivt med kostnadsbasen och säkra framdrift i våra olika utvecklingsprojekt och lanseringar.
Vidare arbetar vi aktivt med vårt nya produktområde Special Generics samt är i uppstart med arbetet för Tyskland och Nederländerna med syfte att expandera vår totala adresserbara marknad och därmed accelerera adderandet av nya produkter framåt. Tack för att du tog dig tid att lyssna. Vill du veta mer kan du alltid gå in på www.eqlpharma.com. Vi ses i nästa kvartal.